after you guys. Fuck you, Tess. What? You're filming me? Yeah, I saw you say something. Hej, jag heter Sebastian. Nu pratar jag svenska. Jag tror inte att ni förstår vad jag säger, men det kan vara kul. Tack för att vi har fått träffa er. Ni är väldigt fina, allihopa. Så att, ja, det var bara det jag ville säga. Tack, thank you. Ja, falla. Jag vill samma tal av vam kažem da nadam se da sam vas kako da kažem, nadam se da sam vas posetio i da smo se uznanali, znaš. I hoću isto da kažem da mnogo vi pijete, jebemo materi, mnogo pijete.